Okej, okay, eh, uppgift 11.06 Det här är multiplikation av negativa tal. Vi börjar med A. Vi ser här att eh, 4 multiplicerar med negativ 3. Eh, när man pratar om negativa tal så pratar man att om det finns två olika. Den här 4 här, egentligen det finns fyra positivt där. Egentligen, så om jag har ett positivt och ett negativt hela tiden resultat blir negativt så har man negativt 12. Men här är det en negativ och en till negativ där så har man två negativ. Då har man resultat positiv, man skriver positiv egentligen. Eller, de är alla förstår att det är positivt vi pratar om när vi skriver ingenting. Och sen vi har C. Vi har en negativ och en positiv. Det här är positiv, Så det är 42. Men däremot det är de negativt därför det finns en negativ och en positiv. Det är är positiv. I det vi har de två negativa så har vi 12 och det är positivt, man behöver inte skriva någonting till det.